Hej och varmt välkomna tillbaka till entreprenörsprogrammet Ros möter. Idag gästas jag av ett före detta skateproffs från Los Angeles på 80-talet. Han har VM-silver i flipperspel 2 gånger. Han har haft det rätt tufft under perioder men kommit tillbaka och skapat bolag värda hundratals miljoner kronor på börsen. Ja, det är självklart. Det här är Per Holknekt. Välkommen Per. Tack Douglas. Var är min fanfar? Den är här. Drutudu! Så är det. Per Holknekt är född och uppvuxen i Falun men flyttade 1980 till Kalifornien för att skata. Där tog han VM-silver i skateboarding innan han 1984 flyttade tillbaka till Sverige och grundade skateboardföretaget Streetstyle. Han har varit inblandad i en rad olika företag innan han 2002 grundade modeföretaget Odd Molly. 2010 utsågs han till årets grundare på entreprenörsskalan. Han är flygrädd, men har ändå tagit flygcertifikat. Här är Per Holknekt. Du Per, ja. Fantastiskt kul att du är här. Varmt välkommen som sagt. Det är en stor ära. Jag har en fråga till dig som är lite så här. När vi stod och pratade innan det här programmet så frågade jag så här. Är du klar med allt entreprenörande? Du har startat ett antal bolag under många år. Och då sa du så här, men jag är förmodligen klar, jag måste ta det lugnt. Och sen, det här är så bra, 5 minuter senare, jag har en ny grej på gång här. Berätta, det är ju sådär att det här med entreprenörskap, visst man kan ju lära sig det i skolan och allt vad det nu är, men det finns ju en egenskap också där någonstans i bakgrunden som jag väl inte kan riktigt göra mig kvitt sådär, utan jag går ju med mina tentakler på och sen mottagaren på sändaren är på on och mina celler är öppna och mottagliga för förslag. Och de dyker oftast upp ur situationer där jag får problem. När jag möter en bekymmersam situation i min vardag. Och sen så kan du ge något exempel? Jag skulle jättegärna ta exemplet för dig nu som jag kom på här i förrgår. Som är en alldeles lysande idé som du skulle säkert buga djupt för. Men det kan vara vad som helst, kan du förstå. Det kan vara att jag sitter framför brasan hemma en kväll och jag har köpt en säck ved för 90 spänn på Statoil. Mm. Och den tar slut 8:45 när det börjar bli som mysigast. Då tänker jag kanske jag skulle ha hemved. Köra runt med en liten, köpa en massa gammal Gudrun spillved för inga pengar. Sen så trattar runt i en handmålad lastbil och sälja ved. Alltså bara så här situationer som man förstår. Eller jag står på herrtoan och ringen är jävligt äcklig. Jag vill ha en knapp att trampa på istället. Så ringer jag till Gustavsberg och säger kör det här ni, jag orkar inte. Har du gjort det eller? Ja, så det håller jag på. Ja, det där är fantastiskt. Och det handlar ju om drivkrafter. Ja, det här är så här triviala, tarvliga idéer. Men jag har också ganska så seriösa idéer. Ja, men det är klart, det vet vi. Du har startat ett antal bolag. Ja. Vi kommer till det, men innan det så skulle jag fråga, vad är det som driver dig? Vad gör att du går upp ur sängen på morgonen och jobbar hårt hela dagen, sannolikt 7 dagar i veckan? Ja, det här är, nu ska jag bli lite djup här med din tillåtelse. Här. Men jag tror någonstans att jag brukar säga att jag brukar tacka mamma och pappa och min dåliga självkänsla för mina framgångar. Mm. Jag tror och det ligger väldigt mycket i det där att jag har hela tiden känt att jag behöver överleverera för att bevisa mig själv att jag duger, räcker till och kan bli accepterad och allt det här. Mm. Och jag tror att någonstans så ligger faktiskt sanningen där. Samtidigt så tycker jag att det är lite roligt att plocka någonting ur luften och sen så öppna mina händer och se att det finns någonting. Mm. Att jag kan skulptera egna tankar så att det blir någonting som jag kan ta på och se det mer även anställa och tjäna pengar på. Om man tittar på Odd Molly som du startade tillsammans med en kompis 2002. I början är det alltid supertufft och du jobbade dygnet runt. Ja, det företaget som exempel och det föddes ju ur en avsaknad av värme i modeindustrin. Jag har levt väldigt nära kvinnor med den man bor med och min dotter och min mamma. Och jag ser att de här människorna de får ju ingen kärlek från någon vare sig inom modebranschen eller inom modemedia. Utan det. Och då tänkte jag att det kanske behövs ett varumärke som injiceras med någon sann omtanke om kvinnan. Och berätta för henne hur stor hon egentligen är de facto. Just det. Och där föddes den då. Så det här är en liten seriösare approach till en upptäckt avsaknad. Som är... den här skjortan som jag har på mig här. Ja. Du skrattar lite åt den? Nej, jag skrattar åt din egen tolkning av din skjorta, för du har ju valt den själv. Och sen så har jag väl mina små åsikter, men de håller jag för mig själv. Jag behöver lite modhjälp kanske. Jag är inte så jävla noga, man ska vara helt ärlig. Jag skiter om det är snyggt på så länge det är dyrt. Är det så? Nej, men det lät bra. Ja, det var bra. Mycket bra. Men, bra. Du har ju...
Du är en väldigt publik person. Jag har följt dig med dig under många år. Ja. Och du har haft perioder i ditt liv då det har varit riktigt tufft. Sen kommer du tillbaka. Som, jag kan inte tänka mig att en promille av mänskligheten skulle klara det. Du kommer tillbaka, startar företag. Inte bara en gång kan du förstå, utan i omgångar dessutom. Ja. Jag kan inte förstå hur jag själv egentligen äger krafter att resa mig igen. För jag har ju de facto, det går inte att smita undan det faktum att jag har... Att jag har gått på knäna ett par gånger och det är ganska ordentligt också. Ja, men så du har varit nästan hemlig, alltså nyckelfri. Ja, och då hamnar man i en situation där man måste ju våga liksom, åtminstone gå upp armbågarna och se det mera på knä och fråga sig själv, vad fan är det för fel på mig? Vad gör jag fel? Vilka är mina brister? Och jag har ju ganska så enkelt för att hitta vad som är och har varit felet längs min väg. Framförallt så jag är född med allergi mot hundar och alkohol. Och det får jag bara acceptera. Okej, men när du är där på botten, ja. Då finns det någonting jävligt starkt hos dig som gör att du vänder upp ändå? Liksom. Ja, det är klart att alla människor lever med en dröm om att en vacker dag får visa vad man går för. Mm. Att göra rätt för sig. Mm. Och att hamna i en situation där man inte gjort rätt för sig. Jag vill göra rätt för mig. Min morfar låg på dödsbädden och sa till sina döttrar, är ni nöjda med mig flickor? Ja, fader, vi är nöjda med det. Och då somnade han. Mm. Det är det vi behöver känna, att man är nöjd med sitt verk. Mm. Och jag har ju en otrolig sån här drivkraft i att bevisa mig då. Och när jag verkligen underbevisar mig själv i ett stort nederlag som att till exempel förlora hus och hem och familj och barn och pengar och ekonomi och framtid och hopp och tro. Då har man lite jobb att göra framför sig. Mm. Vad står du politiskt? Om du vill du prata om det? Jag är en jävla pyttipanna. Jag har ju dessutom för två, tre år sedan har jag helt omvärderat min politiska ståndpunkt. Mm. Jag har ju nämligen börjat ifrågasätta mina fördomar och mina livsuppfattningar totalt eftersom jag har levt med dem så länge att jag har tagit dem för givet. Sen så kom jag på att det kanske inte ens stämmer. Så att jag skulle våga påstå att jag är otroligt blåröd. Om jag startade ett politiskt parti idag så skulle det gå under devisen mer att dela på. Mer blått, dela på rött. Så någonstans ett kollektivt ansvar för att vi alla ska få det bättre. Mm. Mer att dela på. Men fortfarande utrymme för privata, enskilda initiativ. Ja, verkligen. Det alltså liberalism i konventioner. Ja, verkligen. Men jag skulle vilja kalla dem för samhällets offensiv. Men defensiven är lika viktig för att släpper du in för många mål så blir det ingen vinst i alla fall. Nej. Därför måste du hylla de dolda längst bak i linjerna. De är väldigt, väldigt viktiga att få ta plats. Du är, som vi var inne på, du är den borne entreprenören verkligen. Du är ju superentreprenör. Jag tycker inte om ordet alls, men du får säga det som jag du säger. Vill. Det brinner i ditt huvud av idéer hela tiden. Ja. Jag kan vittna om att jag känner igen det. Jag måste fråga dig, när du har en affärsidé, hur utvärderar du den? Gör du så att du sitter ner faktiskt strukturerat och räknar på det, kollar fakta och sen... Jag sätter mig mer så här i lotusställning och sen så andas jag och blundar lite. Gör det? Ja, det är lite nära sanningen. Faktum är att jag tycker om att bedöma på feeling. Att det inte blir för vetenskapligt. För att de vetenskapliga experimenten jag har gjort i mitt liv, de leder sällan någon vart. Utan jag tillåter intuitionen att ta plats. När håren reser sig på armarna, då är det rätt. Du är en konstnär även där. Ja, men vet du vad? Det är som så här, jag pratade innan programmet med dig här om att det finns ju väldigt mycket... Den intellektuella nivån idag är så hög. Alla är så duktiga och alla är så snygga idag. Det är väldigt, väldigt svårt att bli bättre. Ska du ta plats så får du gå ut i korridorerna för där är det ganska ledigt. Ja. Så i det här förståndighetens tempel, där boxas och trängs det alltid. Men utan det jag går omkring, där är det jävligt ledigt. Och det tycker jag om att husera och så. Ja, tack så mycket. Vi kommer tillbaka. Vi tar några minuters paus och kommer tillbaka.